Hej och hallå och hjärtligt välkomna till Jyrgas kanal, och som ni ser så har jag faktiskt införskaffat mig det här spelet GTA 5. Och ja, jag tänkte att jag skulle börja spela lite GTA 5. Jag vet inte om vi kör lite online eller om vi kör lite single player, eller ja, vi kör en massa olika säkert. Men ja, ni som är inne och spelar kanske har lite koll på vad det är ni vill se för någonting. Får jättegärna kommentera i kommentarerna. Vill ni se stunts och sånt? Det är ju för sig aldrig gjort tidigare. Vill ni se, ja, vad vill ni se för någonting? Vill ni bara se mig goofa runt? Eller vill ni se mig göra speciella saker? Så tycker jag faktiskt att ni kan skriva det i kommentarerna. Vad det är ni vill se. Så ska jag försöka fixa det. Spela lite. Just nu så befinner jag mig på ett tak här. Jag vet inte riktigt vad jag gör här. Men ska vi försöka ta mig ner, tror jag. Hur kom jag upp hit från första början? Ja, där, titta. Här har vi lite trappor och grejer. Ska vi se. Jag tycker det är coolt att man kan köra first person. Hej. Är det något speciellt, eller? Vill du något, eller? Vi kan väl slå handen, ska vi se. Åh, jäklar. Här är det. Åh, titta. Pengar. Coolt. Så här ser jag ut i alla fall. Om ni ser mig online eller någonting så ser jag ut så här. Jag är inte riktigt så här biffig i verkligheten, men ja, nu vet ni väl ungefär då hur jag ser ut, om man säger så. Vi ska se här. Om vi kanske kan knycka någon bil och köra lite. Kolla. Aha. Jag kan knycka en bil. Ja, som sagt, det är min första inloggning på GTA Online. Så jag vet inte riktigt vad jag har att vänta mig här. Är det spelare? Är det folk? Det kanske jag gör. Jag vet att det är ganska många i Epicraft Crew som har det här spelet. Så man kanske skulle kunna... Vad är det här för någonting? Nej, det där är någon tävling, tror jag. Det ska vi skippa. Om ni vill att jag ska spela med någon av dem så... ja. Kan ni ju säga det också. Eller om det är någon annan som ni vill att jag ska köra med. Kan ni hojta till. Kanske är roligare att köra online när man är flera. Oj, nu var det någon som dog där. Hemska tanke. Oh, det är mycket fina bilar och sånt där. Men ja, det här var mest bara en liksom en liten notis, kan man säga, att jag har skaffat GTA. Det tog lite tid, men som sagt, vi har sparat pengar till massa annat. Men nu kände vi att nu hade vi de pengarna att köpa GTA, så då gjorde vi det. The Prison Break. Man kan göra massa roliga saker. Gud, titta. Oj, underifrån. Oj, är det en bil som står lite sådär? Sådär bara. Ska se. Oj, där kan man... pistoler. Den måste ju se cool ut i första person. Kan man gå in här på... vad är det här för någonting? Är det någon bank eller vad är det? Jag undrar om man kan gå in i hus. Går det? Nej, det gick inte. Om man vill gå över då, kan man kan inte trycka på knappen där, antar jag. Nej. Ja, nu ska vi se. De där vita prickarna... ja, alltså som sagt, jag kan ingenting om det här spelet just nu. Oj. Oj, där sköt jag dem. Oh shit, nu är jag polisen efter mig också. Okej, det kunde man få i multiplayer-läget också, tydligen. Ska se om det vågar komma någon polis här. Eller om de... nu kommer någon. Nu låter det som en polis som kommer. Oj, två stycken har vi där. Ja, vi ska ta död på de här poliserna och sen tror jag att vi ska invänta kommentarer på den här videon, vad det är ni vill se. Oj, nu kommer de här. Ja. Coolt. Kan man ta deras vapen eller? Shit, det är någon som skjuter på mig.
Han skjuter på mig. Vilket vidunder. Oh shit, jag dog. Okej. Okay. Jag försökte få lite bättre vapen, men det gick ju som det gick. Men man har alltid sin pistol, det är ju skönt. Det är ju skönt. Nu skjuter vi där, så då vet de inte om det är rött eller grönt. Här har vi en bil. Vänta, inte det? Var inte vi här alldeles nyss? Jo, det var vi. Och då står min bil kvar där. Coolt. Man har inte så mycket skott. Oj, nu är det en polishelikopter på gång där uppe. Den lär man väl inte kunna skjuta härifrån. Andra. Oj. Ja, det här var ju lite spännande. Kommer den till polis nu eller? Vänta, landade hon på... Ja, det gjorde hon. Ja, våldsam. Men kan polisen komma nu då, så får jag... Här kommer de. Här kommer de. Stanna där. Åh, titta. Nu så. Nu pratar vi. Jaha. Nu har vi en polisbil också. Oh my god. Oh shit, jag är inte så bra på att köra first person. Som ni kommer att märka. Men det gör ingenting, för vi brände sönder polisbilen där. Oh shit, skjuter de på mig. Ah, jag måste därifrån. Ah, förbaskade polisbil. Oj, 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 oj. Här var det polisbilar fullt. Okej. Okay. Kan man liksom ta sig bort från polisbilarna genom att köra iväg? Jag tror det. Jag tror det. Oh shit. Kan du sluta bränna in i mig hela tiden? Nej. Okej. Okay. Vi ska se om vi kan... Åh, där har vi handbromsen. Alltså vilken snygging. Så ja. Där ja. Så tar man hand om poliser. Man kör in. Nej, det gör man inte. Måste nog sätta upp en sån här disclaimer i de här videorna. Där jag säger typ. För jag känner på mig att jag kommer säga massa konstiga saker. Bara de här snutarna. Och, alltså jag gillar poliser i vanliga fall. Så att det är inte. Det är absolut inte det. Jag har ingenting emot poliser. Oops. Tycker de är bra. Vi ska ha dem. Men i GTA så kan det väl bli lite jobbiga kanske. Oj, här kom det fler. Åh, jag dog igen. Ja, det var ju typiskt. Ja, men som sagt, skriv i kommentarerna vad det är ni vill se. Hur ni vill se saker och ting. Så ska vi nog se till att fixa det. Kolla, man kan klättra. Det var ju helt överraskande. Man kan klättra. Det är ju som i verkliga livet det här. Undrar hur långt upp man kan klättra. Så, kan man komma upp på taket? Det kan man. Man kan komma upp på taket. Wow. Och så kan man väl hoppa kanske. Men nu ska vi se. Åh, där vi har ju... Får man ha kvar shotgunen? Undrar om jag ramlar ner här så kommer jag... Vänta, kan man hoppa ner där i? Okej, okay, då är det dags för första stuntet. Okej. Okay. Den var inte så himla djup. Kanske. Coolt. Nu har jag polisen efter mig igen. Men dö... Åh, okej. Okay. Då tar vi den här. Oh. Man kan åka motorcykel. Nej, jag skojar bara. Klart man kan åka motorcykel. Jag har hört att man kan golfa också.
Det måste vi prova någon gång. Oh my god, shit vad snabbt den kör. De andra har ju, polisen har inte en chans. Inte en chans. Så ska man göra olika trick och sånt där också. Oj, vad är jag på väg nu då? Akta! Oh shit! Oh shit! Ja, man kom ju inte så långt där. Men man kan göra havoc på stranden här. Hej! Du, jag tror jag har sett dig förut va? Har inte du en vlogg? Jo, det kanske du har. Men inte längre. Mm. Vänta, vänta. Vad hade du pengarna någonstans? Okej, okay, nu var det slut på skott överallt här. Aha, coolt. Åh nej, där är polisen. Oh my god. Kan man simma då? Hur ser det ut? Åh, coolt. Man kan simma. Okej, okay, jag ger mig. Hur sträcker man upp händerna i det här spelet? Men du behöver inte skjuta på mig liksom. Jag ska inte göra någonting. Jag ska inte göra något. Jag ska inte göra någonting. Nej. Nej! Åh, oh, shit. Jag skulle rusa fram och bara bam, bam, bam. Ja. Hej då allihopa. Ha en fortsatt trevlig sommar.